Starten har gått i eftermiddagens första lopp. Vi är rail då nummer ett Zidane med favoriten 2 Ken på utsidan. Och så följer 3 Iana och nummer 4 Art Defender. 1 Zidane med favoriten 2 Ken på utsidan. Som tredje nummer 3 Iana. Avslutade gör nummer 4 Art Defender. 1 Zidane, 2 Ken, 3 Iana, 4 Art Defender när hästarna ger sig ut på långsidan. Nummer 1 Zidane med favoriten 2 Ken närmast. Sedan följer som tredje 3 Iana. Avslutade gör nummer 4 Art Defender. Oförändrat 1 Zidane, 2 Ken, 3 Iana, 4 Art Defender. Hästarna ska strax in i den sista kurvan med nummer 1 Zidane. Längden före favoriten 2 Ken. Då närmar sig nummer 3 Iana. Fjärde häst är nummer 4 Art Defender. 1 Zidane, 2 Ken, 3 Iana. Liten lucka till 4 Art Defender när hästarna når upploppet. 1 Zidane, 2 Ken, längre ut nummer 3 Iana. Det är 1 Zidane som leder. Mellan hästar 2 Ken, längre ut 3 Iana. Fortfarande 1 Zidane nu före 3 Iana. 1 Zidane har någon längd ner till 3 Iana och nummer 2 Ken. Det kommer att bli seger för nummer 1 Zidane.